Hallå, det var det. Har satt fett bra med. Idag hänger vi här och som ni ser alltså, det är dags för Casino Heist DLC. Den är precis släppt så jag loggat in i GTA. Jag har inte sett någonting, jag har inte kollat någonting, jag har inte tjuvkikat. Jag vet vissa grejer, typ som att vi ska köpa, vad heter det då? Typ en arcade, vi ska typ köpa en spelhall. Jag vet inte, det kommer bli ashäftigt. Vi är i garaget från förra gången där vi förberedde för DLC:n. Jag vet inte, jag ska vara ärlig, vi ser ju lite ut som en clown. Alltså, hade ni sett en sån här dude springa in på en bank, man hade inte blivit rädd, man hade bara blivit så här. Varför har du en stekpanna på huvudet? Jag tar av den. Det är typ den känslan man hade fått. Vi är i alla fall i Los Santos idag. Alltså, DLC:n är ute, vi har 10 miljoner på kontot. Vi får se om det räcker. Det räcker nog säkert typ 5 minuter. Får vi något samtal? Kommer typ Lester ringa oss? För som inte vet, typ mig. Så den här DLC:n, kolla nu, nya bilar blivit tillagda. Nice. Men DLC:n handlar i alla fall om att man ska typ råna sitt eget kasino. De är The Duggan Family, de som är från Texas, har typ så tagit över det från Cheng Family, som är de som vi hjälpte förut att få tillbaka det. Och nu har The Duggan Family tagit över det och vi ska typ råna dem och vi ska typ få hjälp av Lester. Och kolla här, jo, men det är grönt på kartan. Vi får inget samtal, men vi har ett grönt L på kartan. All right, Lester. Vi typ drar dit med en gång alltså. Jag tog med vår lilla muskelbil. Jag tror det här kommer bli en bil vi använder mycket under Casino Heisten. Vi får se, de har släppt nya bilar. Det stod ju där att de har släppt lite nya bilar. Vi ska skicka in några. Vi gör så här, vi kollar några nya här. Legendary Motorsport. Lampadati. Lite Alfa Romeo och Julia känsla, eller hur? Det är någon sorts jagga. En Lampadati. Men ändå lite Alfa Romeo känsla med grillen och sen formen. Nu är baklamporna ser ut. Och sen har vi Ubermacht Rebla. Alltså, okej, vad tråkigt. Jag somnar. Och sen, aha. Det var de två. Okej, så två stycken nya bilar på Legendary Motorsports än så länge. Ja, vänta, den här kan ju bli dyrare. Ja, trade price. Man kan få en billigare ifall man kör heisen, antar jag. Och sen här på Southern... Den här har jag sett. Den här, jag såg en trailer. Jag såg trailern till Casino Heisten. Den här har jag sett. Den här ser jättekonstigt ut. Det är typ någon liten beach buggy som jag antar man kan pimpa fett mycket. Den verkar nice. Okej, så vi har tre bilar än så länge. Men man kan, jag tror man kan köpa, jag läser också det. Jag bara, jag vet ingenting, det är värsta proffset. Men man kan också köpa brandbilar. Men det är för att jag följer folk på Twitter, det är därför. Så att jag öppnar en Twitter och då man kör. Men det, jag fick reda på att man kan köpa brandbilar, eller hur? Är det lite straff man köper det på? Nej. Man kan ju köpa brandbilar och sånt alltså. Här, kolla, man kan köpa brandbilar. Man kan köpa Boxville. Man kan köpa pansrade bilen. Alltså det här är nice, det här är soft. Jag ser fram emot att kolla igenom här DLC:n. Jag ser fram emot att köra heisten. Ja, och sen ser vi fram emot också hoppa in i 5M och allt sånt alltså. Jag vill göra det så fort vi klarar med Casino DLC. För jag antar att det kommer bli samma recept som förra gången. Asnice DLC nu förhoppningsvis. Vi får se, det kanske är sämst. Men förhoppningsvis Asnice DLC. Och sen så kommer de släppa bilar varje vecka. Antar jag. Eller, det är klart de kommer göra det. De dripfeeder bilar. Så det kommer en ny bil varje torsdag. Så då gör vi såklart video på det. Men sen typ så här. Vi kör ändå två videos GTA i veckan. Vi kör GTA-videos på måndagar också. Då var det fett nice, okej? Okay? Då var det fett nice att köra 5M på de dagarna. Men, är det Lester som står där framme? Visst är det? Nej. Oj, sorry Lester. Kan vi starta? Han kan starta. Jag trodde det var Lester som stod och kille. Jag bara, men hallå, han sitter i rullstol. Han körde sån där Twitch-scabben. Alltså. I'm here. Och ingen undertext. Message you back and tell you to dick off. Then I thought, well, why not go down there and meet him and tell him to dick off IRL. Look, whatever you want from me, whatever this big new job is, I'm out, okay? I'm done. I already took every decent score in the state. I cleaned out the Union Depository. I took down the IAA and the FIB. I rang the bell on half the BOSAC 500 CEOs. I have more money than I could ever spend. Okay, so that's it. I always dressed like a retiree. Now, I actually am one. So go ahead, so I can tell you to shove it up your hiney. I messaged you. No. You messaged me. Who hacked my phone? We did. In case you don't recognize her, this is Georgina Chang, Vice President of Chang Holdings. Investor, philanthropist, socialite.
She was just voted the 89th best dressed lady in China. Yeah, yeah. Ni hao. I did my undergrad in London, my master's in Vespucci, Mr. Crest. You can speak English. It's a pleasure to meet you. Likewise. Miss Cheng has come to Los Santos to deal with a regrettable incident. Oh, let me guess. The Diamond Casino and Resort? You upset that Thornton Duggan muscled you out? My older brother was in charge. He was taken advantage of. Yeah, well, private equity money's always gonna try to screw you, lady. You wanna talk to a lawyer, not us. You misunderstand. I don't want the casino back. I want them to wish they never heard of it. How so? You're going to rob it. Lyssna inte på oss, vi står bara med vår stekpanna på huvudet. Aside from the vault stuffed with cash and different guest consignments every week, there's a challenge. Better security than anything you've ever seen. A truly dynamic and adaptive system. No offense, Miss Chang, but every job I've ever done was impossible. Until I did it. Perhaps. But do you know what? They told me you were the best in the business. And it only took me 5 minutes to clone yourself. Okay. Maybe I'm a little stale. But I'm not coming out of retirement every time some new money sink opens up. I'm gonna need more of a reason. Then maybe you do it for me. Because I'm asking you as a favor. I'm not looking to make any money out of this. Anything you get is all yours. We'll need a base of operations. Find something, but we can't have anything to do with it. Your associate will have to be the front. I'm not going to pretend I haven't already looked into this job a little bit, you know, a professional curiosity. So I'll send you a mail, and it's up to you. Now, if you'll all excuse me, I don't want to miss the early bird special. Bye, then. Yeah. All right, you have a plan. He's just how I thought he'd be. I hope you can help us. Wang, let's go. Yes, why not? För er som inte fattar det där så syrran till till Cheng, eller hur? Och det som har hänt är att de har ju snott kasino, de har lurat av honom kasinot. Han var ju lite instabil under kasino-DLC-en. Så nu har de lurat av honom kasinot, syrran steppar in, hackar Lesters telefon, skickar med den till oss som vi tror att det är Lester, visar att det inte är det. Lester bara katastrof, han skrev till den var bäst i stan, han har gjort alla bankrån, han är den som har rånat så här. Alltså ni vet ju, vi spelar singleplayer, han har ju rånat alla banker och han gjorde ju Doomsday Heist, vi snodde ju jetpacks och grejer. Alltså vi har ju rånat saker, alltså, vi har ju rånat allt. Så han är liksom fast, eller han är retirement, han har ju tagit pension liksom. Men nu kom han ut igen för att han var lite nyfiken alltså, och hon bad honom som en tjänst och Lester känns som en sån dude som bara, wow, hon andades på mig. Så let's go. Vad gör vi nu? Ska vi köpa någonting eller? Vi känns som det alltid är någonting vi ska köpa. Det är ju den arkadhallen, eller hur? Purchase an arcade. Strawberry nightclub. Gula är arcades. Okej, okay. Alltså de har lagt till så mycket grejer. Åh, kommer ni ihåg den här DLC:n med hang, vet du, facilities? Alltså den var så nice, jag älskar den. Okej, okay. Det är arkad. Okej, okay, men vilken arkadhall vill vi välja då? Åh, vad svårt. Vi ska välja arkadhall. Antingen har vi den här borta. Då är den här till golfbanan. Det här området är nice. Det är nice område. Eller så har vi den uppe i Vinewood. Det är inte jättenice uppe för att vara ärlig. Alltså det är inte toppen. Vilken bra Google Maps-bild vi har på den här kvaliteten. Alltså. Vi har också en här i La Mesa. Inte för att vara den. Men vi har ju också uppe på Bahamas har vi en. Och en i Out in the Grapes. Alltså. Men jag röstar på att vi kör Rockford Hills. Det är borta vid... Den är inte dyrast va? Nej, den är inte skönt. Det är borta vid golfbanan. Jag tror att det är bra. Ja, nu kommer den här delen. När vi får pimpa upp det för miljoner ifall vi vill. Den här är typ mysigast. Men den här är typ stilrenast. Men lite klaustrofobi. Jag vet inte. Det här var mysigt med det här. Men jag vet inte. Men jag pallar inte fake tegel alltså. Mjöra får välja vad för design man vill ha. Det ska ändå vara en sån arkadhall. Man vill ha någonting som är party. Men så att man inte så här mår dåligt. Den här då. Den här, det är nice här retroway. Vi kör det floor. Vi får välja golvet. Väldigt ointressant. Så vi typ kör bara något basic. Typ den där eller? Jag vet inte. Neon art. Ey, nice. Åh, kolla, vi får välja sån neon. Här börjar spåra. Jag gillar det här. Alltså. Åh, jag vill köra retroway igen. Jag älskar det. Extras. Åh, nu får vi välja personal quarters. Får vi betala 150 000. Inte så dyrt. Än så länge är det inte överdrivet dyrt. High score screens. Okej, okay, nice. Första, andra, det tar vi. Det kostade typ 300 000 någonting. Alltså garage vill vi ha. För 200 000. För 10 platser. Det är ändå bra. Okej, okay, så vi får nytt garage får vi.
Ser riktigt sunkigt ut, men det funkar. 3,7, är vi redo? Bye. Det har det. 4 mille. Kaboom, borta sådär. Set waypoint, let's go. Eller hur? Visst är vi redo? Okej, nu ringer det, sir. Well, I guess I am officially out of retirement. Let's get this arcade up and running and get to robbing us a casino, huh? Nice. Already on board. Meet us there and we'll see what needs doing. Okej, så att alltså vi he's out of retirement. Alltså jag vet inte varför min subtitles off, varför den stängs av. Jag har aldrig i mitt liv stängt av den. På riktigt. Ah, ja, konstigt. Okej, soft, we're back. Så att vi alltså, vi behöver börja med att skaffa en arkadhall. Vi behöver börja med att pimpa upp den. 4 mille. Ska jag säga att förrän så börjar casino del heist DLC behöver man 4 mille. Det är ändå rätt så saftigt, mina vänner. Jag vet inte, alltså grejen, de här DLC-erna är ju gratis. Men de är ju inte gratis, för de kostar ju 4, de kostar överdrivet mycket pengar. Så att det är så här, för man ska kunna få ihop de pengarna så behöver man nästan köpa charcard eller sitta och spela som det är ett fulltid jobb liksom. Och det är svårt med så mycket nice spel ute på kartan. Vi ska gå döda en bounty, först ge mig en sekund. Jag är ledsen, vi måste. Vi kan inte låta honom stå typ 2 kvarter bort utan att... Nej, vi måste fixa det, vi måste fixa det. Bravo 6 going dark, ass off the radar. Släck lamporna. Kolla, det därför är vår heistbil ju. Vart är han? Vänta. Ser vi han? Han är nere någonstans. Jag har ingen view på dem. Vi har 30 sekunder kvar, va? Off the radar. Gasen är. Ta till fart. Det här, jag lovar, det här är en del av heist DLC:n alltså. Garanterat. Spikat 100%. Det här är en del av casino heist DLC:n, okej? Okay? Jag lovar det som är. Hoppa ut i bilen. Eller? Varför sitter du på det? Ut! Kråla! Håla ut! Snitt! Ta den. Okej. Ursäkta? Vad hände i gränden? Det som har hänt i gränden snackar vi inte om, okej? Åh, Klas! Ångest! Jag vet exakt vad du håller på med. Hej, kolla, den nya bilen! Hamna i nya bilen, kan jag få skjuts eller? Lita på mig, jag har en stekpanna på huvudet. Snälla! Inte! Får kolla! Åh, vad sjukt! Vi slår det istället, här låg lormarna. Jag vet inte, det här blev inte som jag ville. Jag ville spela lite Casino Heist DLC. Jag vill ha en skill, han lämnade. Vad du än säger, mannen. Gud, någon behöver checka den snubbens internethistorik alltså. Eller antagligen inte, för han kör GTA istället. Alltså. The struggle alltså. Åh, gud. Ej, kolla, nej, det är ju alfa. Det är alfa Julia. Jag kan inte hoppa in i den. Kolla, nej, kolla baklamporna. Alfa Julia. Jo, det är ju det. Nej, du skojar. Det ska ingen QV-logga på sidan. Nej, det här är alfa. Fronten lite typ så här Jaguar, lite försökt alfa med det där, men inte riktigt. Ah, vad nice, första alfa i spelet. Det var så, jag tror inte det finns en alfa. Härligt, alltså, vi måste köpa det sen. Först och främst, vi behöver snacka om vad som inte har hänt här, för det har inte hänt någonting, och det vet ni. Det enda som hänt är att ni trycker på like-knappen för att supporta mig, alltså jag behöver stödet just nu. Vi har sett grejer som ingen man bör se, alltså. Det som hänt i GTA idag, det är standard GTA då. Vi ska gå in i kasinot. Vi fick 7000 spänn från Bounty, det är allt vi fokuserar på. Jätteglad, tack för det. Jag vet inte, varför stod jag... Bakom gränden alltså. Vi borde veta att checkpoint save, okej, kan vi gå in där? Det ser lite stängt ut, men vi får se, vi har köpt det för 4 mil, jag hoppas att det är värt det. Ifall det inte är värt det, så då gråter jag. Du, Jimmy! Du, han! Singleplay! Ni som vill spela singleplay alltså, katastrof. Får kolla min let's play. Inte värt 4 mil än så länge, till björnen, så att säga. Do you want the gig or not? There's a bunch of kids who chopped their arms off, but the boss told me I had to give it to you. No, I do. I want it. Just tell me what to do. Do you know how to use a broom? Wendy. Hey. Hey. How's he doing? Cool, Jimmy. Jimmy, everyone has to start. Fattar att lukta. Att fatta att han luktar Dreamhack. Den där snubben luktar Dreamhack alltså. He's a family friend. Vad händer med vår stekpanna? Oh, so what do you think? We need some more cabinets, a bit of a spruce up. This way.
Vi behöver ju typ så här bränna stället och ringa försäkringsbolaget. Det är typ vad vi behöver göra alltså. Lester speaks. Oh, är det typ så här som... Wow, vad nice! Sluta! Det här, okay, det här är vårt underjordslager liksom. Det är fett bra cover-up. Alla kommer inte att spela och sen så egentligen är det värsta såhär bankrånar-playset. Till det sätter vi Pajsten. Jag gillar det. Ah, tråkigt. På riktigt? Ja, ah, men vi köpte det. Det är det som... Kommer vi få uppgradera det själva eller kommer vi bara bli såhär time-lapse typ? Everything we need to design the most complex robbery this city has ever seen. De är världens chans att låta oss uppgradera själva. Fattar ni en nice uppdrag så kan vara. Istället för bara bam, nu är allt klart. I must say I'm very excited to have you both on board. Be excited once we've cleared out the casino vault. Or when Thornton Duggan throws himself off the roof. Vi har varit och hoppat. Vi har varit och skjutit Baltic som slutade hem, så vart det hoppat. So there's you know some work to be done but everything looks on track. If you want I could run you through some of my ideas. And I can run you through some of mine. Sure. Come back to my hotel. The rich man. We'll get some food and discuss it all. Sure thing. Nej, jag visste att du ser. An appointment. You're so funny. Good work. This place will be perfect. Let's go. Okay, I'll come back once you've got everything set up. Call me, okay? Ja, visst, kör man. Vi sitter och chillar här alltså. Vi har we got stuff to do. Access the laptop to begin setting up the arcade and planning the area for the Diamond Casino heist. Alltså, vad nice, mina vänner. Jag är alltså kolla lyssna. Mina drömmar nu är att vi har den här skräpiga katastrofgrejen. Jag vill att vi typ här när vi ska göra, alltså när vi ska typ göra garaget. Visst, vi har betalat för det, men fatta att det är så ett minigame. Vi typ går fram hit, så typ så har man en slägga. Så typ tänk att det är typ som Fortnite, när man ska träffa så här blåa weak points. Fatta att vi typ så här får stå och typ så här slägga ner den här grejen då. Alltså fatta hur kul det vore. Typ här där det ska bli typ så här. Jag vet inte, vad ska det bli här? Utrymme. Här är som ett utrymme, så får man typ så här åka och sno en gaffeltruck, köra in den här i garaget och typ flytta bort alla grejer och få bort det. Alltså fattar ni hur mer nice det vore och bättre för DLC och hur mycket längre man ska spela. Det får man få uppgradera varje område för sig. Alltså just så här, sakta men säkert och göra det nice. Det hade varit så bra, jag önskar. Men antagligen så kommer det inte vara så utan... Utan det kommer bara vara så här ett knapptryck, allt är fixat. Man bara, aha. Okej, det måste vara VIP-CEO eller vad som. Secure så kör vi då. Just det, jag läser också, de har nerfat Oppressor Mark 2, alltså flyger mot cykeln, vilket är jättebra. Nu tar det typ 5 minuter att ringa in den eller någonting, så man kan inte få med en gång. Jag tror den gamla kommer få med en gång dock. You must collect the equipment to setting up the... Åh, det kanske är så. Okej, så vi måste alltså fixa, men jag... Equipment. Okay. You got to collect some game cabinets and planning equipment. It's all paid for and waiting on the back of a flatbed. Pick it up and bring it in. Okay, så vi ska hämta alla grejer. Jag glömde bort. Jag bara, varför är inte vår bil här då? Den står i en mörk gränd upp och ner. Den här bilen har sett saker. Vi har sett saker. Och aldrig var samma människa än efter. Nice. Okej, okay, go to go postal. Så vi ska alltså hämta hem alla våra arcade cabinets. Vi måste börja få upp vår lilla butik så det börjar rulla så att det börjar hända grejer. Den där Viperna hade jag gärna tagit, alltså gärna. Men för sig, kom ihåg, den här bilen, mina vänner, några potential. Jag hoppas ni såg vidare och pippade upp den. Alltså jag älskar den här bilen pippad, den är fett soft. Enda problemet är att den är framhjulsdriven, så den är jätteskön att köra. Alltså den är verkligen, det är så här, man har ingen kontroll, man bara kör rakt in i kurvan. Man bara, nu ska jag sladda, nej det ska jag inte, du ska in i väggen. Man bara, okej. Det är liksom så här, den här bilen kör ändå inte man själv som kör bilen. Åh, snälla kutta till mig, tack. Let's go up hit. Vi ska över berg. Okej, okay, jag syns strax.
Gissa vem som enkligen tog sig över berget, blev sprängd av en flygande motorcykel och sen fick reda på att jag inte skulle gå dit. För att Lester sa att jag skulle åka... Här har vi den. Här har vi den, för någon hade snott den, så vi skulle åka hit istället. Jag ringde in min flygande bil och... Nej, inte stickerbomb. Åh! Nej! Sluta! Jag hade stickerbomb framme! Kom igen! Kan jag ha... Nej, jag har bara missilen här. Åh, vad dåligt. Jag har ju totalt sämst bil för att sno den här bilen i så fall. Okej. Okay. Nej, för jag kom fram dit och sen så hade de redan snott... Eller så här, det var planerat uppdraget, men de hade redan så här... Snott alla grejer och typ så här skjutit alla. Så det var sad. En massaker jag gick in på. Åh nej. Åh, så hann jag inte stanna för att jag blev överkörd. Och så hoppar min grupp och så blir jag och kör förbi mig. Vad är det som händer? Alltså. Åh, jag kan inte gå. Alltså. Sätt. GTA. Alltså det här spelet. Ni vet, man måste stanna. För annars så gör man någon sån här mega dive ut ur bilen. Det hade ju funkat jättebra för att inte bli påkörd av bilen bakom. Fått så mycket fart att jag inte stannar. Aj, katastrof. Jag vet inte varför jag ringde in den här flygande bilen. Det var den sämsta idén alltså. Det vi ska göra fram till att vi ska inte köra Secure Service, utan vi ska köra motorcykelklubb. Det är mycket bättre motorcykelklubb och köra på det sättet. Vi kan få så mycket mer före. Vi kan få flygande motorcyklar och allting sånt då. Så här, det är så här jag vill göra från första början. Sådär. Så. Alltså det var ju så jag skulle göra och sen så får vi fram vår stickerbomb. Och sen nästa gång vi ska göra det så bara, jag vet inte. Katastrof. Katastrof, nu har vi grejerna. Nu antar vi ska köra fram hem dem till arkad. Okej, ändå, wow vad snabbt tryck det var. Ändå fördel med att vi inte valde den ute i skogen. Hade vi valt den i skogen hade det varit katastrof alltså. Det hade varit så jobbigt, på riktigt, det hade varit så jobbigt. Ni kanske tror den här lastbilen är långsam. Nej, nej, den är snabb. Alltså jag på riktigt flyger fram här. Har någon som jagar mig, några röda prickar, men det är ingen fara. Snälla, det är sådana träd som inte kan köra över. Jag kände, jag bara, visst är det GTA som har sådana träd som är helt omöjliga att köra över. Jajamensan. Okej, okay, nice, vi backar in den. Så där har vi alla våra spelmaskiner och allt sånt. Jag vet inte, alltså jag hoppas inte att allting ser fräscht ut där inne efter det här. Det vore så tråkigt, snälla säga att det inte blir det. Jag vill att man ska uppgradera själv liksom. Det ska vara så nice, det ska vara känsla. Jag blev invitade till The Doomsday Heist av Lester själv. Vilken man jobbar två jobb samtidigt så alltså. Titta, han orkar. Okej, okay, setup complete, equipment delivered. Setup complete. Okej, okay, kan vi gå in nu? Låt oss checka. Jag vill se. Jag hoppas vi valde bra tema också. Vi ser hur det ser ut sen när det är färdigt. Nej. It's not working. These dumbass pieces of shit. I mean, I swear to God, they're not even connected. Massa olika spel alltså. They're busted. I mean, come on. Are they plugged in? Street Crimes Gang Wars. Han har inte kopplat in grenen va? Nej. Proffs. Yeah. What was I supposed to know about that? Lester, you got a visitor. Coming. Oh. You mean the owner is here, Wendy? Yeah. So, we're getting there, aren't we? Once we get the rest of the cabinet. Börjar känna känslan. Kill screened a shit ton of these babies, and by the time I'm done, I will do them all. Just wait till you see what we've done downstairs. We have been. Oh, I'm pimpat in here, eller? Hi. Oh, kolla, de är redan stup allt. Okay, så att det blir så. Call me Georgina. And Huang. Yes, great. The place looks great. Good work. So. I'm terribly sorry, but we have to move along. John Pensy just ordered rosé. What? They can wait. Lester, you're going to say? Yes. We were brainstorming some ideas the other night and came up with a whole new approach. When Georgina said that security is a level above anything I've encountered before. Cameras, laser. So, there's going to be three parts to our heist. Okay. Scoping, prepping, and the score, except this time they're all going to be much more interrelated. You see, what you scope sets up what you can prep, which then sets up how you do the score, depending on how hard you look. You might find one exit route, or you might find a few, which then gives you different options. They're nice. Ideally, if you scope it right, there will be three main ways to do the job. Number one, aggressive. Number two, silent and sneaky. Number three, the big con, you know, like subterfuge, and with variation on how we can pull off all of these. Like, nice, we can three olika sätt. Like, oh, okay. Nice, I like it. Are you with me? Ja, bra tänk alltså.
Now tell them what we talked about the job. Ah, yes. Yes, I was, just getting to that. you see, with security like this, we'll need to be more adaptive. If our approach isn't working, we gotta be ready to switch it up on the fly. Before, if you were caught being sneaky, we just called the whole thing off. But now, you're going to transition to the more aggressive approach, and you keep on pushing. It's amazing. Det är nice att man inte kan fejla på samma sätt. Every week, I want this casino to be the anvil around Thornton Duggan's neck. Yes, but let's start by just doing it once. I got a text. The rosé is getting warm. Georgina, please. Oh, Huang. If you need me for anything, please don't hesitate to call. We'll stay in town until it's done. It's in good hands. I mean it. Anything, call me. Roger that. Roger, Roger. Roger that. Idiot. Okay, well, take a look at the board. And when you're ready, you know what to do. Vart börjar vi ens? Vart börjar vi ens? Okej, skönt. Nice. Tack gode gud att han gjorde det alltså. Let's go. Fattar att han var lite glad smiley där. Det var det bästa. Okej. Preseriscope at the casino and complete the arcade setup. Okej, alltså det här är nice. Det är en riktig heist liksom. Det är ändå kul med fler heist där. Jaha, nu börjar vi med en gång. Head on over there. Okej, vi ska bara kika in kasinot alltså. Det får vi får göra det nästa avsnitt. Jag tror det är 36 minuter långt på inspelningen. Kan man... Jag avslutar här alltså. Vi kan inte fortsätta, det kommer bli för långt. Vi får göra nästa avsnitt så får jag till del 2. Alltså det här kasinot jag ser, jag tror det. Det verkar vara rätt så stor det jag ser. Så jag tänker del 2 så köper vi en ny bil. Jag vill plocka en bil, jag vill plocka en... jag vill nog plocka Alfan alltså. Jag är inte så sugen på den här bilen. 1,1 mille för bara en... Mersha-truck är inte jättespännande. Den här dock ser ju riktigt spännande ut. Jag är taggad på den. Och sen kollar jag typ köpa en brandbil för att man kan det. Jag vet inte vad vi ska göra med den. Men vi kan köpa en sån. Det var kul. Hörde, tack så jättemycket för att ni kollat. Del 2 så blir det... då blir det kasinospana alltså. Det ser jag fram emot. Jag vill också kolla in hur det ser ut i vår arkadhall sen. Så blir det riktigt soft. Hörde, tack för att ni kollat. Vi syns här. Hej då!